Man bör inte kalla någon för bobblig klok eller idiot. Alla har rätt till en röst och även en tröst. Sjukvård ska alla ha, annars mår man inte bra. Tänk på dem, Sara Hip. Sluta blocka ut dem och skaffa ett liv. Alla har rätt till en skola och känna sig cool.